Välkommen till våra podcast! Vad fan asså, vad finns det med matbordet? Vad sa jag precis? Böger är vi allihopa, allihopa, allihopa. Böger är vi allihopa, tjo hej! Jag är en rappande apa, yeah, oh you motherfucker, fucker, oh splash, oh fuck in the street, oh fuck, motherfuck, I go to the street. Jag tror jag har kommit med en rätt film om det här sagan om de två tre grisarna. Oh yeah, fuck you, jag är den coola vargen, fuck you, oh shit, vad fan nu sprängs, oh, vad fan. Boom! Du har kommit in i fel film, grabben, hej då! Ja, jag med, men ja. Skitsamma. Vet ni att jag är ett barn som är krigare i Kenya. Och jag ser ni en apa som har tappat huvudet, kan man säga. Det är kul i Kenya. Jag var som krigare, får träna på vapen och sånt. Ja, det är riktiga pang-pang-grejer det här, alltså. Nom, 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 nom. Du vet, ser ni att jag är lite brun. Väldigt brun. Kenya, Kenya, save. Eller spara, eller ja, rädda Kenya. Ah, jag skiter. Åh, det kommer inte utåt. Jo, det kommer, ja. Visste ni att mina arbetsgavar ser ut som mig själv? Brudan som Kenekillen. Det är skitkul här alltså. Nu går vi alltså för pip. Jag kommer för fan stanna. För alltså det där bökar, alltså det sög alltså. Vad mysigt vi har den alltså. Fan här, det är skitråkigt tjockigt spö. Har du fått anfall igen alltså? Japp. Det har jag för fan. Ja, har du väl tagit tabletterna idag? Va, har du det? Pillerna! Ja, det är... Han fick en sjukdom när han var liten. Vi överköper en traktor. Det är så det händer. Fan, kul att du ser bort! Haha, det är ju bra. Han var bastant och fet. Jag bantar aldrig, vet ni. Bantar aldrig. Ja, det går ju inte. Liksom. Boom, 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 boom. Hur åker iväg i vattenfallet? Och jag med! Är då slut? Slut? Slut sa jag! Slut sa jag! Men jag säger! Bang! Är då, ses i nästa del! Medverkande, vad har bilder? Max och Ville! Röster! Noll Pu! Bill! Ville! Nasse! Max! Apan! Max! Ljudeffekter, Max och... Ville! Där har vi tvåken. Halvtimme! Hejdå, ses i nästa del! Woo!